fattar att Erik Heusler med sig här. Hon står och gör allting själv, det är för jävligt ju. Jävla helvete skit. The show is done and the curtain's coming down, and I can see there's no use to hang around. Is this the way you prefer to do the show? If that's the way it is, I think I really have to go. I slow my steps and I start to hesitate, and keep on thinking it's maybe not too late to rearrange into something that is new, where I would be the hero and the second part is you. So tell me what it's gonna be, 'cause I don't have a clue. And still you say you will leave me on the shelf. I can't believe that you mean what you say, 'cause such a lovely girl as you be treating me this way. So tell me how it's gonna be before I fade away. Baby, do you love me? I wanna know. Are you gonna leave me? Are you gonna love me? Baby, if you need me, please let it show. If you're gonna leave me, you tell me, baby.
som den. Så egentligen så är han ganska smart. Eleganten är från Vitterna, han betalar ingen skatt. För han fuskar med deklarationerna, så skattmaten får knatt. Eleganten är från Vitterna, han gör inget under hot. Om en byråkrat har bestämt en sak, ja då gör han tvärt emot. Han är allergisk mot allt sånt som lagar och förbud. Och får han syn på en snutad rul, så knottrar sig hans hud. Han säger att politiker, det är ett jävla byg. Om en byråkrat kommer med sitt prat, så åker han på stryk. Eleganten är från Vitterna, visar inte någon respekt. Om en höjdare vågar sticka upp, så smäller det direkt. Eleganten är från Vitterna, han har inga hämningar. Han är frän och fri och han skiter i alla hot och stämningar. Det fina folket säger han är inte riktigt klok. Men om man hör det får de sig en jävla högerkrok. Så rund och fin. På socialkontoret hämtar han sin veckosland. Och naturligtvis kommer en polis, det är alltid likadant. Eleganten ifrån Vitterna, han har inte någon lapp. Så han kör ut mitt framför snutarna, och sen kör de i kapp. Jakten går i 180 minst ut i åker, grus och skog. Fram till klockan 5, sen så kör de hem. Då har snutarna varit nog. Eleganten är från Vitterna, ja han är ju min idol. För han bråkar och jävlas med höjdarna och ger dem vad de tål. Eleganten är från Vitterna, är fri och egen man. Och det skulle klart vara underbart om jag kunde bli som han. Och det skulle klart vara underbart om jag kunde bli som han. Volvo 164. Behöver ju standard att någon inte
och köpt en ställning i garagen som stinker. Så köpte jag en sån. Det är för högt tryck alltså. Ja, det ska vara, det är skitgott. Köpte den. En gammal sak. Det är fina grejer. En kul motor. Det är fina grejer. Ja. Du vet hur de skulle ha haft igång den här idag. Det är ju en gammal hyvel. Jo, det är det. Det är främst att producera den här. Här har du ju främst. Ja, jag gillar den här. Då. Den här tror du har till ju. Nej, men det är ju hemma och bygger det här hela skiten. Ja. Det är ju Uffe som har den. Ja, oh, jag vet var han bor. Vet du. Ja, men visst, jag gillar den här jättemycket. Lite frän. Det gör det. Titta här då. Standard. Frän va? Ja, varför inte? Vad är det för mål? Vad är det? Vad brukar det ta? En Beata? Det är en Beata. Varför? Jag ser lite Volvo. Scania. Thank you.
Thank you.